munnen på de som vill där. Och jag har några bananer här som också vi ska extrahera DNA från. Men vi börjar med vanliga människor. Vanliga människor. Vi kan göra det på ovanliga också, det är ingen fara. Och då har vi lite prylar här. Och det här är bara för att visa att det här är verkligen ingenting svårt. Man behöver inte någon avancerad labb för att extrahera DNA. Det går att göra med saker som går att köpa i vanliga affärer. Terad, batterivatten. Det är alltså batterivatten och bara avioniserat vatten. Det är ingenting vanligt. Diskmedel. Och det tar 5 minuter. Bara köra igång. Om ni vill bli medlemmar i föreningen så tar Tobias hand om det. Vad har vi Tobias? Om man blir medlem i Bionyfiken, då kommer man att bli inbjuden till ett gäng kommande spännande biohack-sessions. Vi ska bland annat testa att bygga en sån här mojäng man sätter på hjärnan för att ge lite svagström så att man förbättrar sin koncentrationsförmåga. Vi tänkte också prova lite fiffiga kroppsimplantat och elektroder och annat spexigt så man kan se hur man kan uppgradera sin kropp på lite trevliga sätt. Vi biohackers, vi nöjer oss inte med människan som hon är. Vi tycker att människan skulle kunna bli väldigt mycket mer. Eller livet självt egentligen är vi intresserade av att pilla med. Så det var det vi ville säga. Och nu har vi liksom 10 personer kan få komma och sampla och plocka ut lite DNA. Och sen har vi också, kan vi berätta lite mer om hur man gör för att spara. Och om man vill liksom registrera DNA och spara en liten databas. För en del och varför i att vi vill kalla oss för biohackers är för att vi tycker inte att staten och storföretagen ska ha monopol på att göra DNA-databaser på folk. Vi tycker att vem som helst ska kunna ha en DNA-databas hemma hos sig i kylskåpet. Och det tar vi 17 ganska viktigt att vi vanliga människor har koll på hur sån här teknik funkar. Om vi inte har koll på den så kommer den användas mot oss. Och det vill vi inom Bionyfiken bidra till att liksom sprida kunskap om. Och framförallt lära varann och ha lite kul samtidigt. Så har vi, jag ska också säga att vi kör en vända här klockan nu och sen så kör vi en igen klockan 4. Va? Så att om alla inte får plats första gången så är ni välkomna att komma och testa senare. Tack så mycket. Välkomna alla som vill testa. Men kan du inte förklara vad det som händer här så att du inte behöver göra det på varje person enskilt? Vi kör 10 i taget. Om ni alla vill lyssna så. Det första man gör är att man behöver vatten. Man behöver få ut cellerna. Och då har vi det enklaste på tag i, det är batterivatten. Man kan använda vanligt vatten för det här liksom. Men på labb så använder man alltid vatten som är renat och avioniserat. Och det är så enkelt att få tag i batterivatten. Så vi kör med batterivatten, men det hade gått att göra med vanligt vatten också. Och då tar man det här, så man behöver väldigt lite, ungefär 15 ml. Det tar man, gurglar och skrapar kinderna med samtidigt som man gurglar. Skrapar man loss cellerna så de hamnar i vattnet. Ungefär 30 sekunder till en minut. Och sen så spottar man ut det tillbaka i koppen. Och sen så ser man direkt att det är väldigt grumligt när man har vattnet här. Det som grumligare det är det som är celler här, för det är cellerna som gör det grumligt. Och sen så när man har gjort det, då tar man saltet. Det behövs inte så mycket salt, jättelite salt. Det häller man i för det gör det lättare att fälla ut DNA sen i etanolen. Och sen så har vi diskmedlet. Det löser upp cellmembranets väggar så man helt enkelt får ut DNA-strängarna i vattnet. Och det behövs jättelite, 1-3 droppar, det räcker. Så snurrar man runt det, får ut alla DNA-strängar i vattnet. Och sen så då ser man inte det för det är upplöst i vattnet, det går inte att se. Det är därför vi behöver teröden, etanolen. Det häller man över vattnet
och det skiktar sig jättelätt över vattnet. Och sen så med tiden så ökar mängden DNA i etanolen och fälls ut i etanolen. Och det är då man ser de här vita strängarna och det är där som är DNA. Och det är verkligen ingenting mer som behövs för att det är så här de gör det i de professionella lapparna också. Den enda skillnaden är att de renar upp det väldigt mycket mer än vad vi kan göra här och just nu. För när man ska analysera det sen så börjar man rena bort proteiner, man börjar rena bort en RNA och annat skräp som finns i. Men det är verkligen så här de gör det i labbarna också, i de professionella labbarna. Där använder de självklart inte T-RAD, men det är det enklaste att få tag i. För man behöver minst 64% etanol för att få det att fällas ut. Och då är det där som finns i hans. Och det funkar lika bra. Så det är det man gör. Och senare har jag tänkt att visa hur man kan extrahera. Och den här tekniken använder man för att fortsätta alla celler. Det finns vissa celler som är lite annorlunda. Men i stort sett alla celler är den här tekniken man använder för. Så då tänkte jag att man kan göra med frukt, och i det här fallet bananer. Och det här är, mycket, det är faktiskt mycket enklare att visa på frukt också, för de innehåller mycket mer DNA än vad vi människor gör. Så kommer jag visa det sen, för de som är intresserade. Yeah. Det är samma process för alla organismer. I stort sett, det finns vissa som inte är. Det finns vissa celler som har cellväggar. Och de går inte att lösa upp med diskmedel. De måste man slå sönder. Men det är samma process. Och det är så enkelt det. Det var bara 10 personer ungefär som vi. Bara komma fram.